Hej allesammans och välkomna tillbaka till en helt ny video här på Yui Squads. Idag hade jag tänkt att jag skulle spela lite mer. Jag skulle spela lite Fortnite och kanske vinna. Om ni gillar att jag har bakgrundsmusik i bakgrunden så är det bara att skriva liksom så här. Om ni gillar det i kommentarerna. För att om ni vill att jag ska fortsätta ha musik i bakgrunden. Ja. Och det kommer komma lite olika låtar. Ja, inte liksom samma låt hela tiden. Oh my god. Jag kommer en annan konstig låt, jag har ingen aning om vad det här är för låt. Okej, vänta lite nu här. Vänta. Så. Nu tror jag att ni kan höra. Om ni kan höra skulle det varit riktigt nice. För att, alltså, om ni vill spela med mig eller Jonathan, alltså det är min och Jonathans kanal i Yui Squads. Om ni vill spela med oss, så våra namn står i liksom beskrivningen på PS4. Alltså jag kör på PS4, men jag kör med liksom, vad säger man, tangentbord och mus. Så ja, så att ni vet det. Jag tror jag ska inte prata så jag jäkla mycket för att... Ja, så att ni kan liksom titta på videon utan att jag ska behöva liksom störa er eller någonting. Han var konstigt det där blev. Ja, vi kör bara. Alltså jag kanske inte kommer prata så mycket. Så om ni vill spela med oss så kan ni skriva så här. Ni kan skriva i beskrivningen så här. Hej, jag skulle vilja spela med Jonathan eller William. Jonathan här kommer lägga upp på sin kanal och jag lägger upp på min kanal. Så ni vet. Och så kan ni skriva i liksom beskrivningen om ni vill att jag ska göra en spellista som ni vill höra i bakgrunden på våra videos. Så ja. Det är bara att skriva så här vad låten heter, liksom så här 1, 2, 3, 4 och sånt. För jag gör en spellista, det är helt okej. Snart kommer det en annan låt. Vänta lite, jag måste... Jag måste sänka lite för jag har fett svårt att höra. Så, det där borde funka. Om ni vill att jag ska höja så är det bara att skriva i kommentarerna hur högt ni vill att jag ska ha det. Högt, normal eller typ lätt. Där är jag liksom lätt. Ja, oh, det är ju där den kistan är. Så det är bara att kommentera för att jag har så här. Man kan sätta på Spotify i PS4. Och då kan ni bara säga vilken låt ni vill ha. Ska vi se om vi kan hitta lite noob som vi kan mälta sönder. Fan, det var ingen som droppar här. Fan vad det suger. Jag gillar att droppa ställen där det inte är så många som droppar på. För då kan man liksom så här chilla, man kan loota liksom. Ni tycker säkert att jag är hur jävla fega som helst nu. Men jag gillar inte när liksom man blir pushad så fort man inte ens har fått ett vapen liksom. Det är skitjobbigt. Moonlight, I'm winning in moonlight, trying to look good in moonlight. Ja, om ni
Eller, ja. Jag ska vara tyst nu, I promise you. Åh, fan vad långt jag behöver springa, helvete! Nu ska jag ta den här och sen en shotgunskott och sen ska jag bara springa fortare än ljuset. Fan, jag hann inte ens loota halva. Nigga Murray, spotlight, moonlight, nigga one chicka chicka Murray, trying to look good in moonlight, all of his niggas so bad, my spotlight, moonlight. Okej, jag kanske inte borde sjunga. Men om ni vill spela med oss så är det bara att skriva den där nere för att... eller... Så ni behöver inte skriva det, ni kan adda oss på Epic Games. Och så skriver ni bara i chatten att ni har addat oss. Så liksom, om ni kör på dator, Xbox eller PS4. Så ni kan bara liksom skriva till oss. Om ni vill att, om ni vill spela någon gång. Hoppas jag hinner nu. Ja, jag hinner lätt. Jag hinner. Snälla in, jag vill inte ta ett enda damage. Hur fan vad jag blir besviken då. Skämtar du? Just nu, jag har rätt många X-låtar på den här spellistan. Men jag ska försöka, jag har rätt många andra låtar också som jag också... Vet du det? Ska... Som också kommer komma upp nu i denna videon, tror jag. Ja, det är någon där. Fuck webbit. Åh, oh, yes! Det är fortfarande innanför här borta. Det är där. Oh my god! Damn, aimbot, bro. Okej, jag skojar bara fan. Inte aimbot. Jag är inte så bra på att träffa, eller om ni... Fan, tog han vägen? Vänta, grabbar, jag spelar in en video. Han åkte. Fan, tog han vägen? What the fuck? Ja, i huvudet. Vad fan är oddsen att det där då? Ja, som jag sa, det kommer komma rätt många X-låtar för att jag... Gabban, du får inte säga någonting. Fan vad rädd jag är nu, fan jag tror att de ska skjuta mig. Ja, men tycker att jag borde sänka mitt tangentbord eller ta något annat tangentbord om ni tycker att det låter högt så är det bara att skriva det för att det kan vara rätt jobbigt att höra om det är några som inte tycker om när det låter högt. Men om ni tycker att det är skönt så här så kan jag ha det så här. Jag behöver inte springa så fort, nej. Kan hugga lite på vägen. Men jag måste ändå liksom springa. Nej, jag lägger loot. Om det är en SMG där. Ja, då tar jag drum.
Bara så att vi vinner det här gamet nu. Jag ska göra så att min kompis Jonathan, det är jag och han som har den här kanalen. Jag ska göra så att han kan göra så att hans videos blir längre än 15 minuter. För att de liksom så här, man kan ändra så att de blir, antingen blir de typ 15 minuter, 30 minuter, 45 eller 60. Men jag ändrar så att mina kan bli hur långa som helst. Men Jonathan har inte ändrat det, så hans blir bara typ 6 typ, eller... Fan, jag vet inte att någon ska se den där. Ja, som sagt, jag skriver er spellista i... Alltså, beskrivningen, om ni vill att jag ska sätta på andra låtar än X och... Ja, ni kan göra egna spellista, så gör jag den. Fan, nu kommer det bara X låtar. Jag pallar inte. Vänta. Så och så blöder vi till en riktig låt. Hey Mask Off, vi kör. Hit it. Jäklar, vad konstigt jag editar då. Jäklar, jag tror jag skulle bli tagen av stormen. Fan vad det vill jag. Gotta represent. Jag vet inte, jag vet inte. Ah, det är ju ingen någonstans. Skämtar du? Jag har bara bounce pad, ingen trap, ingenting. Where the game for food start to a whole nother domain. Hej, här är en sån här. Så enkelt. Så enkelt var det, boys. Oj, vad är det fan sämst. Alltså, fucking nej. Jag skiter fan i det här snart. Oj, jag kör drumgun. Oh, jag får skjuta på den. Jag dampar så här sönder. Jag dampar sönder. Legitimately, jag dampar. Titta nu, första tror jag. Såja. För en jävla gångs skull träffar man den dumma jävlar. Ain't no fucking way. Ja, just det, hans loot ligger där borta. Han gör sniper i skallen. Okej, men jag ska... Ja, jag sköt där under bilen, what the fuck? Två sniper kill och en shotgun tror jag. Jag vet inte, jag har ingen aning. Damn.
Var är jag någonstans? Åh, han försöker pricka mig. Och så bara, det bara försvann, vad fan? Nej, vad nice, jag är innanför. Det är någon här, det är någon här. Oh, bad as fuck. Fan vad dålig han. Jag såg in. Vad sa du att det var? Jag mot? En solo? Vad fan? Okej. Ja, jag ska bara se iväg med nu så att ni bara vet. Thank you.
Jag ser dem. Nej, han kan inte se mig. Åh, fy fan vad bäst. Oh, you try, bitch. You try me, bitch. Easy again. Soja, vinsten! Soja! Soja, glöm inte like och prenumerera. Glöm inte like och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Hej då!